inte. Alltså jag hakade väl mest på för att det var kul att testa något nytt och för framtiden var man kan använda det för att underlätta i sitt liv. Och då när jag skaffade det så fick jag sagt att jag kunde använda det för att komma in på jobbet och på det gym jag tränar. Det är en identifierare som är unik och som du alltid har med dig. Det är ingen risk att du förlorar. Det är underlättar allting för att identifiera en person, att autentisera en person. Så att, ja, det är väldigt intressant.